好，上呢。Bah, leg den her, Janos! Det börjar brinna. Man bara väntar på att det ska... Ja, den där är nog... Det var alla där. Det var ju två där på sista. Det var en som sprutade, eller? Ja, det blev mamma. Ja, just det. Det kan ju vara en till om det är någon mer. Hur många var det? Det var ju bara tre. Ja, då är det färdigt ju. Ja.